Hejsan! Hej! Vad heter du? Jag heter Moa. Moa? Karlsson. Hur gammal är du? Jag är 16. 16? Mm. Du tycker om att sjunga? Ja, jag älskar att sjunga. Vad tänker du sjunga, gumman? Jag tänker sjunga Someone Like You med Adele. Kör på. I heard that you settled down, that you found a girl and you married now. I heard that your dreams came true, 'cause you gave your things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Tack. Du har inte övat någon sång alls, va? Jo, jag har övat lite, men nu är jag även hesig. Har du övat själv eller med någon? Jag har övat i kör och sånt. Men inte gått sångpedagog? Nej. Nej. Och då har ju inte någon berättat om magteknik och så vidare, eller hur? Nej. Nej. Och sen så nu är jag även förkyld. Jag har slemma halsen nu, känner jag. Det jag reagerar på är att när man hoppar i tonarterna när man sjunger. Mm. Det tycker jag inte är okej. Okay. Nej, det vet jag att jag gör. Mm. Ja. Så därför säger jag, gå till sångcoach och träna upp dig. Ja, tack.